ook een hele nieuwe video op mijn kanaal op YouTube. Idag kan jag köra Minecraft en Let's Play på min egna server. Min server heter... den, jag har inget speciellt namn, men... Let's Play heter det för mig. Sino Chills. Ja, det här är min Let's Play. Jag kan köra mina kompisar på den här. Det är min server. Ja, nu är jag den här. Skriv i kommentarerna så kan jag skicka IP:n. Men just nu så är jag liksom på mining-tur. Jag fuskar till den här torchen sen för att kunna göra... Just det. Så jag har en stenpickaxe. Men det är lite, jag tycker det är lite jobbigt att vara i grottor när man inte är med sina friends. Liksom. Jag tycker inte om jag var det. Men jag får faktiskt nöja mig att ha vad var det. De senaste Minecraft-nätterna. Eftersom att... ja. En hoax är det. Det här är en hoax. Det står hoax. Nej. Jag kan inte sluta med något annat såklart. Så. Men då har vi huggit järnet. Alltså. Det bästa med Let's Play är att man kan vara med sina kompisar och inte bara som ett game så tänka på att gå och döda andra. Alltså, det är jättekul att köra Lucky Island och sånt, men det är också kul att köra servern. Och man måste whitelista folk på den här servern. Ni får skriva den namn så kan jag köra med kanske ja, 15 minuter. Mm. Man vill ha. Om vi slår läger typ här, vore det ganska nice. Här nere i själva monsterkvarteret. Så smälter vi. Det är lite onödigt om jag... Vi bor här nere i marken. Ja, vi går upp och hugger lite trä. Vi behöver trän använda nu faktiskt. Jag har en bädd, ja. Jag såg. Om ni tror jag missade ironen så nej, jag gjorde inte det. Inte jag upp. Nu är det. Vi lämnar en fackla här som man ser här. Man ska hit upp. Jag tycker det är lite jobbigt om vi bor under marken. Jag tror inte vi ska göra det. Vi skriver slash times noll. Just nu ska vi se här. Förlåt mig, jag tittar där, men jag tror det är kul. Game mode. Aggression är det. Jag är arg nu. Hela det här. Förlåt dig, jag ska nu. Det här kan inte göra så. Vi har en ä-server, så kör vi. Kan ni hjälpa oss på den här gärna? Alltså, ge vår
Det är nice. What? Det är bara att nu kommer det börja brinna. Det är typ här den riktar dig in och om man där går in. Spider eye. Men det som vi är ute efter är ju wood. Vi kan inte bo under marken. Jag gjorde det på den förra och det var ju svinbra läge där. Jag tänkte liksom att det är dumt att göra det nu. Jag tänkte andra då, det var min real. Det var liksom... Känner det ju inte så smart. Vi kan ta kol istället. Jag kan göra typ en video där det är såhär mining-runda där jag och alla mina friends kommer ute och minar iron, coal, diamonds och allt. Men vi är inte så hög level än, så vi måste kunna komma ner lite i marken. Vi har ju förklarat en ganska bra ravin här. Så jag tänker att vi ska bygga ett hus över lavinen. Ravinen. Det är alltid smart av mig. Ett hus över ravinen. Förlåt att jag fick fiska maten just nu. Det var för att jag inte fått en bra start med maten. Okej då. Så tänker jag att här är en ravin. Alltså vi tar den senare. Så. Vet du att den är en där. För jag har smält det här och jag har minat lite så kan jag faktiskt börja. Vi får sätta facklor efter det där vi går. Så vi tar bort oss. Men när jag har gjort det så kanske jag ska börja med huset. Jag vet inte vad jag hinner börja med huset just den här videon, men det vore nice. Ravinen var ganska bra. Mamma. Helt det är typ omöjligt att jag hittar den där igen. Den var väldigt cool när jag bara... Alltså jag bara stannade. Men sen ska vi gå på en riktig mining tur när vi har lite bättre pickaxes och sånt. Vilken...
klockan är på nu? 53. Varför är den på 10 från Hotel Diamonds? Det är 53. Så här när vi facklade så var det inte när Minecraft hade eller Mojang. Det är Java som har fixat det. Tack Java! Kul. Varför tog Java över egentligen? Borde man byta? Om ni kollar på Stemsides video så borde ni faktiskt göra det för borde byta. Eller vad? Borde vi byta? Jag går upp och börjar bygga på hus. Men jag känner att jag tänkte på marken från början. Och sen kommer vi på att det inte är snart. OMG, jag vill inte säga. Om vi bygger vårt hus över det här, då kommer jag bästa mining-stället. Vi bygger huset över det. Huset kommer bli ganska lila, kanske inte jättelite, det kommer vara något. Men nu börjar vi ju faktiskt leda till slut. Gillar ifall ni tyckte om min netplay. Kommentera ifall ni vill komma in så whitelistar dig. Men sen kommer det bli bad. För jag tänkte inte göra det på folk. I alla fall om ni likar, prenumererar. Skulle kunna må fem likes. Alltså det vore awesome. Kan man ha 5 likes så var det nice. Så då ses vi i nästa video och kommentera, likea, prenumerera.